Sporten med Per Andersson. Per. Ja. Barack Obamas första 100 dagar är avverkad. Han har fått bra kritik enligt experterna. Han har klarat det bra. Tycker du att han har gjort ett bra jobb? Ja, alltså jag tycker det som är mest fantastiskt är ju att Lili och Sussi sjung om honom redan på 80-talet. Det tycker jag var otroligt. Obama can't you tell, Obama can't you tell, if you want my love, baby, ring my bell. Obama can't you tell, Obama. Okej, men du har hört 100 dagarna då. Vad är det bästa han har gjort, tycker du? Ja, vad sa du? Vad är det bästa han har gjort, Obama? Nu hör jag, så jag har fått någon bäst på. Okej, vad är det bästa Obama har gjort under de här 100 dagarna, tycker du? Det bästa han har gjort på de här 100 dagarna. Mm. Vad kan det vara? Man sitter så dåligt också i de här. Ja. Den här sitter så dåligt. Tycker man ska ha säkerhetsbälte på. Låt. Glida av. Va? Nu, kan man glida av? Mm. Kommer det bli någon bil? Tänk om det kommer in någon bil här nu. Mm. Vad händer då? Börjar montera in det här sätet i bilen. Mm. Åker ut på vägarna. Och så, ja. Har man inget säkerhetsbälte på sig. Nej. Kommer på polisen åker man fast och så får man betala böter. Ja. Har man inte råd med det heller då? Nej. Nej. Får man börja prostituera sig? Nej. Och, nej. Ja. Tycker ni att jag ska prostituera mig? Det är det ni tycker, va? Nej. Helvete, ligga med massa folk där som man aldrig har träffat förut. Och jag är så dålig på namn också. Nej, det går inte. Det är jättedåligt. Inget säkert för att jag kommer på. Ja, ja. Du känner ett ansikte. Men du, hur såg dina första 100 dagar ut då? Mina första 100 dagar? Ja. I livet liksom. Ja. Ja, eller får jag från det att du breakade, som jag kunde säga då. Va, alltså hur mina först, alltså ja, när jag, att, hur det ser ut när jag föddes. Vi säger från det att du blev gift då eller sambo gift. Eller. Mm. Hur ser ja, du, jag är inte, jag är ogift då. Okej, okay, men sambo då eller? Vad sa du? Sambo är du väl? Ja, jag har sambo. Ja, just det. Eller vi är förlovade om man ska vara. Ja, ja, liksom. Vi säger ja. Det. Hur så är det inte säga att utan det är bättre att vi är eller va om ja. Hur så era första 100 dagar ute på? Vad första dagen såg ut. Ja, hur såg de ut? Alltså, hur var de? Kan du beskriva dem? Var de bra eller dåliga? Du menar färgerna liksom? Nej. Jag menar, jag tänker blått. Blått, vad mycket blått de får. Fick ni mycket uträttat de första 100 dagarna? Vad då uträttas? Om vi rättar mycket? Nej, om ni fick rätta, mycket vi fick lite så här frågor så som hon frågar, jag frågar henne frågor och så kanske jag rättar henne någon gång då. Hur blev ni ihop då? Kan du berätta om det? Det kanske är lite enklare. Alltså hur vi blev ihop. Ja, hur blev ni ihop då? Alltså hur vi blev ihop. Ja, hur ni, ja precis. Hur vi blev eller hur vi... Ja, hur, fan, alltså hur blev ni ihop? Hur gick det till? Hur det gick till? Ja, hur träffades ni? Hur vi träffades? Ja. Du är din sambo. Ja, det är vi förlovade då. Ja, jag vet. Vi släpper det. Så att det blir... Hur träffades du och din sambo, din blivande sambo? Ja, alltså hur jag träffar är ju ett svårt ord. Ja, ja. Som är, alltså, ja, det var inte så att jag... Nej, det var det ju inte. Eller, utan, nej, ingen sånt. Nej. Nej, men du, hur kommer hans närmsta dagar efter de här 100 dagarna se ut, tror du? Jo, alltså... Det är svårt att svara. Och svara på den frågan. Svårt att svara på den frågan tycker varför jag. Är det svårt att svara på ja, den men frågan? Alltså, han har suttit så länge ändå. Han har suttit i hundra. Det tar en jävla tid det här. Hundra dagar har han suttit i. 100 dagar. Ja, han har hunnit uträtta mycket tycker jag. Han är väldigt populär. Ja, men det är han. Alltså, han är, många tycker att han är bra. Några tycker att han är dålig, så att det är så. Alltså, ja. Han är ju väldigt populär bland just bland kvinnorna. Så är ju... Tycker du... Bland kvinnor är tycker du att han är... Ja, det tycker är du ju... att han är bra? Kvinnor... Det... Ja. Men om vi går till Sverige då, hur tycker du att Reinfeldts första 100 dagar såg ut som statsminister? Åh, herregud. Ja. Kan man jämföra dem? Var han lika lyckosam, tycker du, som Barack? Ja, nej men alltså det har varit mycket... Mycket Reinfeldt. Sen, nej men det har varit mycket Reinfeldt, eller vad sa du, mycket Obama. Mycket Obama har det varit. Mm. Och det har varit mycket den här ekonomiska. Ja. Det har varit mycket. Tal om den här ekonomiska. Det är väldigt tråkigt. Finanskrisen. Det är väldigt tråkigt med de ekonomiska siffrorna som de pratar om hela tiden. Så tycker jag, mitt förslag är att han puttar in lite mer allsång där. Ja, visst. Barack Obama. Ja, det att han leder i allt. Ja, lite mer alltså när han presenterar de här siffrorna så ska det ska vara lite mer glatt och gott så här liksom. Så okay. Vi kan vi göra oss allihopa nu så vi tar armkrok här nu hela tiden. Så gungar vi, kom igen nu. Nu gungar vi. Ja, och ni med. Och jävlar vad roligt vi har. Ja, och så gungar vi, kom igen nu. Ja, visst. Och så säger jag bara så här, hjärtligt välkomna ska ni vara till ekonominyheterna.
Ja visst, känner ni vilken stämning? Det är oerhört bra. Ja visst, ja. Och då har jag tänkt alltså att dagens ekonomi... Gånga! Dagens ekonominyheter, den presenterar vi med hjälp av Kalle Schewens faktiskt. Okay. Ja, så vi tar fram papper och penna och så gångar vi nu, ja. Och så har vi runt. Och kom igen nu. Och Nasdaq plus 2 och Dow Jones minus 1. Wall Street och Tokyo stabilt. Kom igen! Och aktieindex 23,5. Och fonderna rasar. Ja, det är väldigt vackert. Sjung med! Ericsson, Volvo och Nokia och Saab. Och Skandias aktier går bak. Herr Andersson! Tack så mycket!